Hej och välkomna ska det vara till en helt ny Fortnite-video på min kanal. Det här, gott folk, är Swordfight Limited Time Mode. Det har ju varit här i ett dygn, tror jag. Jag tror att det ska vara här i två dygn max. Så att när ni ser detta så finns det inte Swordfight att spela längre. Tyvärr. Men det finns säkert något annat game mode att spela då för er. I det här game mode så finns det ju bara Epic och Legendary vapen, tror jag det. Och jag tänkte jag skulle passa på och spela in. Jag ska se om jag kan spela in i alla fall ett avsnitt till. Av det här. Tackar. Och kunna ha det och lägga upp på kanalen. Även om inte LTM:et finns liksom. För jag tycker det här gamemodet är grymt. Det finns några gamemod som jag tycker är sjukt roliga att spela. Det här är ett utav dem. Sen är ju solo, eller så, vad heter det? One shot är ju ett utav de roligare gamemod. Sen är det bara sniper som man flyger runt med ballongen. Det tycker jag är riktigt skoj. Men annars är detta också väldigt roligt. Sen tycker jag det är ganska roligt att köra solo versus squad så här. Nu hoppade jag väldigt långt bort. Inser jag. Men jag kom ganska bra ändå med cirkeln där. Eller ja, cirkeln kom ganska bra med mig kan man säga. Som ni ser så finns ju verkligen inga andra vapen än gråa och, eller vad säger jag, lila och orange. Anledningen till att jag tycker att detta gamemodet är ganska roligt är för att folk väljer ofta att ta svärdet. Alltså när man hittar ett svärd. Och jag tycker att det är relativt lätt att kontra svärdet. Hallå? Kan jag få... Tack. Så det blir liksom ganska roligt att möta folk med svärd då. Ingen kista här i. Ja. Märkligt, jag måste ju farma lite för jag har inga mats alls typ. Inte för att den här gör mig någon nytta alls, men det är lite roligt att springa snabbt. Jag tror det är 20% snabbare i 10 sekunder någonting. Eller så är det tvärtom 10 i 20 sekunder. Fast jag väljer nog pilbågen eller talat åt folk. Den gör ju sjukt bra damage. Och det är explosive. Vilket innebär att man kan träffa precis bredvid och den träffar ändå liksom. Nu tänker jag ju lite att det borde komma ett gäng från Paradise. Det borde komma ett gäng från Paradise. Lite oklart dock. Så jag tänker att jag står här och chillar lite. Men du måste jaga kills, Whippy. Du måste jaga kills. Nej, alltså, ja, det är ju roligt att jaga kills. Det är absolut. Men jag måste inte. Jag kan ju faktiskt spela gott folk för att vinna också. Är det okej? Okay? Jag kan säga så här. Om jag hade spelat... Hade jag försökt att vinna varenda match jag spelade utan att pusha, då hade jag nog vunnit så sjukt mycket mer. Problemet med mig är att jag försöker verkligen pusha de allra flesta fightsen, eller de flesta matcherna, för att det ska bli en lite roligare video. Och de videosarna som jag inte pushar, typ som den här, ja, då pratar jag jävligt mycket istället. Det är så gott folk. Man får lära sig prata mycket med sig själv när man är YouTuber. Ja, har man problem med det så kanske man ska välja ett annat yrke, tänkte jag säga. Eller välja ett annat tillvägagångssätt att lägga upp videos på. För man behöver ju inte prata överhuvudtaget i videos för att de ska bli bra. Om man är väldigt duktig på att redigera. Så det ska ni veta, gott folk. Var inte rädda för att starta med YouTube. Men det är bra om ni har en typ en idé på vad ni vill göra innan ni kickar igång liksom. Det är ändå rätt sjukt att kan man sätta den här bredvid i köket? Ja, det kan man fan med. Den är lite svår att se. Ifall de kommer in här så kommer inte de se att det sitter en fälla på väggen liksom.
Det är ändå rätt sjukt att jag är i retail nu. Jag var vid räsebanan, jag har gått över gräset. Men jag har inte sett en enda personen. Det blir ingen high kill gang och talk. Fast å andra sidan, så de flesta killsen jag brukar få i matcher så här, de kommer i slutet. Det är ju fortfarande 30 pers kvar, så det skulle kunna bli en... 10 kills om vi har tur. Okej, det var lite överdrivet. Kanske 6 kills. 6 kills borde inte vara något problem. Det är liksom en och en halv skål bara. Det hade varit nice ifall det kunde komma lite folk till Retail Road dock. Komsi, komsi! Det är gött om kister där. Gött om vapen. Jag känner inte att jag behöver någonting mer. Jo, jag skulle kunna tänka mig att uppgradera till guld på allting. Åh nej, här kan man inte hoppa upp. Hej! Oj, där fick jag en guld P90. Äntligen kommer det lite folk. Det är nu vi ska gå och säga hej. Med våran pilbåge. Ah, det känns inte som att jag kommer träffa så mycket härifrån, va? Inte dö allihop nu då. Oh! Oh my god. Vad fan händer eller? Har de tagit bort att den exploderar bredvid eller vadå? Där som. Jag var nog lite för långt ifrån bara med träffen. Jag var nog träffade nog lite för långt ifrån dock. Uh-oh. De vet mig. De vet mig, gott folk. Dederunio. Dederunio. Dederuni. Är det här den sista, eller? Försöker han ressa nu? Nej. Rip. Det är en till här någonstans. En liten rackare. Nere i huset här. Oh, där är en fälla. Ska han sitta och trycka där, eller vad händer? Sjukt mycket grejer här alltså. Vad händer? Oh, här har vi en upgrade till min lilla... Kan jag få ta den? Tack. Så gott folk. Är det bara legendaries här? Ska vi se vart den här sista... Oj. Sista snubben är... Oh! Hej då! Nej, nej, nej! Oh, RIP Marco. Oh my god, han var satt helt still. Stackarn. Ja, det är roligt. Ska vi jolla på att det finns en stor kista här. Eller vad säger jag, en stor blåa i den här kistan. Oh, du skojar. Gott folk. Får köpa en lott tror jag. Elva pers kvar. Hur är det 11 pers kvar? Det var typ, hur många var det när jag kollade sist? 30? 36? Hur många kills sa vi att vi skulle få förresten? 6 va? 6 borde inte vara något problem att få. 6 kills alltså. Nu hör jag lite folk som flyger varstans här. Och... En svärdbärare.
Är de på väg till mig? Jag hatar de här bollarna. Jag verkligen avskyr dem. Det är så jävla kampande i de här bollarna alltså. Hej! Är någon som skjuter? Ja, men kom igen. Jag tror jag gittar därifrån alltså. Hej då! Lite väl otur att det är någon annan som skjuter på mig uppifrån också. Där uppe har vi en till svärdbärare. Jag tror vi får chilla lite här så vi inte hamnar mitt i en squad. Ni vet, jag är inte så bra att jag klarar av att ta en hel squad själv oftast. Ibland så kanske jag lyckas med det. Oh my god, det är svärdparty här gott folk. Kolla på dem. Titt på dem. Nej, han fick den killen. Kom si. Nej, åh vad dålig jag är. Åh gud, vad långt fram jag sköt där. Åh, det är tre till med svärd här. Nej, men kom igen. Det där borde varit min knock från början. God damn it. Och så fick jag bara... jag fick bara en utav de två, tre killsen där uppe. Gott folk! Jag fick bara en utav dem trots att jag träffade totalt 300-400 damage eller någonting. Och så fick jag den sista där också. Jesus Christ! Kolla! Kolla gott folk! Det var det här jag sa förut. Det var exakt det jag sa förut. Det är inte så svårt att döda folk med svärdet. För de är så, det är så fruktansvärt klumpigt att springa runt med svärdet. Man kan inte bygga, man kan inte göra något, man kan bara hoppa med det. Två pers kvar. Förmodligen är de väl i samma team då. Samma squad. Här har det varit stök. Kan vi ta de där minisen här kanske? Tackar. Ja, gott folk. Jag har ju gott om material i alla fall. Gott om material, gott om ammo. Bra vapen. De här fåglarna som är över här, jag tror att ibland att det är folk som kommer med parachute. Frågan är ju vart de två sista är nu. Det känns ju som att de bör sitta här. Sitter han i den där lilla lådan kanske? Det känns ju på något sätt som att de bör vara här i Sunny Steps. Typ. Kanske sitter... Där har vi en lite rackare! Hallå du! Oj! Nu har du ont. Du kommer lille Whippet. Och ska finish. Och nej, vi har en byggare. Vi har en byggare Bob. Hallå. Hej hej. Goddammit. Sluta bygg bara så jag får skjuta. Ja. Oh! Det hade varit nice för att träffa han med pilbågen där. Nej! Men kom igen då för fan. Nu har du typ 50 kvar i HP. 60 kanske. Det är nu jag springer fram och så blir jag one-shotad med hagel istället. Typiskt. Och nej, inte här. Jag kan inte här istället. Där har vi en stor blåe där inne. Den ska vi ta. Han fick inte med sig den. RIP. Sjukt ändå att han inte fick med sig den. Hej, släpp ut mig. Sjukt ändå att han bara hinner, eller att han klarar att gömma sig så mycket. Hej hej. Fan,
Fan, alltså jag är alldeles för sällan på sådana steps. Jag kan inte alla gångerna här. Fuck, vad händer? Det här är typ säsong 2 skinnet tror jag. Det är nu jag blir lite så här rädd att den här snubben är bra. Jag vill inte lämna min high ground heller. Nej, den här människan är nog inte så bra. Varför bygger han inte? Han har ingen bygg kanske. Han har nog ingen bygg kvar. Jag har så sjukt svårt att höra exakt vart de är någonstans. Hej! Fan är min byggnad. Nu då! Rip! Nej, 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 nej! Ska vi bygga in? Vi bygger utan i stormen, gott folk. Holy shit. GG. GG. Han var inte så bra. Han var kanske inte dålig heller, jag vet inte. Han hamnar bara i en konstig situation där. När stormen pushar. Stormen är jobbig när den pushar sådär. En pers kvar. Om den här människan har suttit och tryckt så här länge när han har hört att vi har fightats borta i Sunny Steps. För det har han eller hon garanterat hört. Då känns det inte som att den här människan är superintresserad av att hamna i fights eller talat. Ska visa på att han sitter nere i templet här, eller? Eller i en buske? Fast det finns väl typ inga buskar där? Nej. Bakom ett träd eller nere i templet? Ja, en boll såklart! Såklart! Hej! Hej! Rip! Ah! Boki 2, det känns inte alls som att det här var... Gud, aj. Much pain, big hurt. Gott folk, det var ju nice. Solo mot squad, 8 kills tycker vi. Ja, det var inte långt ifrån 10 kills då. Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Kommentera nu och prenumerera så du inte missar nästa avsnitt. Så ses vi imorgon. Ha det gött nu! Hej då!